Börjar det kännas som vinter hos dig? Ja, det är nog högst beroende på var i landet du bor. För många så förknippas vintern med kyla och stora snömängder och så ser vintern oftast ut i norra Sverige. Men nere i södra Sverige så kanske det är mer sällan som man förknippar vintern med vita vinterlandskap som den här. Och faktum är att den meteorologiska vintern ibland inte alls anländer till vissa platser i landet. Vad som egentligen är en riktig vinter kan man nog diskutera i evigheter men vi meteorologer har en strikt definition. Och för att det ska bli meteorologisk vinter så ska dygnets medeltemperatur ligga på 0 grader eller lägre i minst fem dygn i följd. Och vi säger då att den meteorologiska vintern anländer till den första av de här fem dygnen. Blir det då en återgång till högre temperaturer därefter så tar vi inte tillbaka vintern utan det är fortsatt vinter tills dess att våren kommer. Men det händer ibland att vintern inte alls anländer till vissa platser i landet och det är som vanligast längs väst och sydkusten. Då går man alltså direkt från höst till vår och den här övergången den sker den 15 februari vilket är det första datumet då den meteorologiska våren får anlända. Men när brukar då vintern anlända till landet? Ja, eftersom vi har ett så pass avlångt land så varierar det från oktober till februari. Först ut är fjällvärlden där vintern brukar anlända i början av oktober och vintern sprider sig sedan österut och söderut under oktober och november över Norrland. Till första december brukar vintern ha anlänt till nordvästra Svealand. Och under december så fortsätter den att avancera både österut och söderut över Svealand och Götaland. Men längs väst och sydkusten samt på Öland och Gotland så kan det dröja fram till januari eller februari innan vintern anländer. Och som jag tidigare nämnde så händer det i vissa år att en del platser i landet faktiskt inte får någon meteorologisk vinter.